Där är han! Den stora sossen från Triangelens S-förening. Och jag ska fråga Nadja vad han har för ketchup. Har du någonsin ätit någonting annat än röd ketchup? Nej, ketchup är rött. Ja, och varför är det det? För att det är ketchup, det är tomaten. För att rött alltid är rätt. Rött är alltid rätt. Och därför är vi socialdemokrater. Ja, hjärtat sitter till vänster. Gillar du ketchup, tomaten, då är det valet enkelt. Exakt. Rött. Så är för det. Det är alltid rätt. Plus Mattias har också alltid rätt, så... Ja. Du får säga till när vi ska köra. Det är redan igång. Det är redan igång. Okej. Okay. Var är vi, Nadja? Vi är utanför, vi är på klassisk mark, Kockums fritid. Kockums fritid. Här är ju hjärtat av Malmö där man kan komma in och träna och sånt. Men det har inte vi gjort. Vad har vi gjort? Nej, vi har haft repskap. Ja. Men en gång i tiden så var man här på sportlovet och så, kul i fem och allt vad det hette. Men repskap, vad är det? Repskap? Ja, repskap är Socialdemokraternas, kan man säga, beslutande organ. Alltså. Ja. Representantskap. Och... Du går in på för många sådana detaljer. Tittarna vill veta, hur gick det i kyrkovalet? För det är det vi har pratat om här inne idag. Hur gick det? Vad gjorde du igår? Igår så stod jag utanför vallokalen och delade ut valsedlar som valsedelsutdelare. Det kändes ändå rätt så bra då. Alltså, det var ändå rätt, nästan 99% av alla som kom dit kändes det som de tog lappar av oss. Men i och för sig så var det inte så många som kom. Det var ändå en... Kanske på 2 timmar kanske det var en 20 stycken, något sånt, 25. Men det är fantastiskt tycker jag att du har hjälpt till så mycket. Jag, berätta du om... Ja, men jag var uppe 9 och höll på att jobba i olika delar ut och prata med folk som undrade sådär. Sen skulle jag själv rösta. Och du vet, sista tiden var ju 20.00. Ja. 19.50 så är jag på väg dit. Ja. För jag ville vara den sista som röstade där i Johanneskyrkan. Då var det stängt. Nej, de stängde 20. Men jag ställde mig i kön längst bak. Och då kommer det en annan och ställer sig bakom mig. Ja, men vad fan. Så jag blev näst sist. Men så står jag där inne och så kollar jag på sedlarna. Och så har jag några kamrater som jag så här, vill verkligen sätta kryss här. Så jag höll på att kolla länge och så. Och så hör jag då där i rummet. Stängt. Nej, då säger han så här. Jag är sist som röstade. Så la han så här, och då säger hon så här. Nej, det står en till där bakom. Och det var jag. Så jag blev sist. Ja, men det är bra. Men hur gick det då? Jaha, då ska vi se här. Titta här. 27,6 på oss. Och bulligt, ska vi se här. Sen så gick Visk. De är röda också. Ketchupfärg. Svenska kyrkan Visk upp. Ja, men de är på samma planhalva. Så det är lite... Ja, och valdeltagande gått ner lite. Det är inte bra. Nej. Men hur var själva arbetet då igår? Eller det har vi pratat om redan. Ja. Det hade vi. Ja, det hade vi. Och vi sa också att hjärtat är rött och sitter till vänster. Ja. Samma som ketchup. Men kortfattat kan man väl säga. Vi backade 3%. Det är inte bra. Det är inte måste bra. Vi göra bättre till nästa gång. Men den röda sidan gick upp totalt sett. Ja, det är bra. Ja. Och jag tror att vi kan fortsätta ha en öppen kyrka. En kyrka som jobbar för HBTQIA plusfrågorna. 4 år till. Fler frågor? Ja, arbetsmiljöfrågor till exempel. Facket gillar det. Ja, och skogen, att vi värnar om vår skog och på rätt sätt och så. Ja. Så det är 4 år ytterligare av frihet har vi lyckats uppnå. Ja, och det var lite från vår kyrkovals... glöm inte, eftersnack. Prenumerera, tryck här nere, pling pling. Och kom gärna med tips på fler typer av program. Och berätta vad ni tycker och så att vi kan kanske diskutera lite och så. Ni kanske inte tycker likadant som oss om vårt eftersnack här, så tyck till. Och om ni undrar om Nadja är så lång som han är, ser ut att vara, så är han det. 1,94. Ha det gott! Ha det bra, och där är vår regissör. Den bästa, Sickan.